Hjälten i sikte, flygbar i en automobil, ni kom från Sandplan. Tre. Klockan tre natt. Arthur för cirka 4 timmar sedan. Ja, både jag och herr Kryger var med Sixten Flyborg när bilen hämtade honom. Men vi visste ingenting om den explosionen förrän nu. Ja, han avled. Det är en överraskning det gäller. Det här blev en av de mest omfattande mordutredningar som jag någonsin har arbetat med. Vi intervjuade, förhörde hundratals människor. Jag arbetade med min chef, den berömda kriminalkommissarie Gustav Gustafsson, eller Stor-Gustav, som vi kallade honom. Det här är inget påhitt. Även en blivande stormästare kan kallas för Stor-Gustav. Går det med undersökningen? Jag minns speciellt en person som var inblandad i den här utredningen, och det var min gode vän brandkapten Andreas Grill. Och han var inte bara med och utredde mordet och arbetade med det, han umgicks även med mördarna och den mördade. Låt oss lyssna på hans berättelse. På en tillställning som en god vän till mig tog med mig på var det ett nattligt party hos Arbin. Jag tyckte det var rätt intressant att komma hem till dem där, så jag följde dem därför med. Fram på natten så säger Flyborg att han tänkte åka hem, och som vi hade samma väg så sa jag att jag åker gärna med då. När Arbin och Kryger hörde detta så plockade de bort en dynamitladdning som de hade satt på Flyborgs bil. Antagligen bara för min skull då. Men nästa kväll när Flyborg skulle åka hem från Kungshamns hamnplan med droskbil, då hade de bundit fast dynamiten på bilen och Flyborg flög i bitar på Pipersgatan. När jag kom dit med brandkåren så fick jag skrapa bort hans kvarlevor från husväggarna. En annan person som kom tidigt in i utredningen var köpmannen Martin Ingvaldsen. Och han blev förhörd av Stor-Gustav. Är ni redo för förhör? Jag är redo för förhör. Herr Gustafsson. Jaha. Och namnet är Ingvaldsen. Ja. Har ni direktör? Ja. Och förnamnet? Martin. Intressant. Flyborg i hans lägenhet, 2 trappor upp till Karlavägen 56, för att slå ihjäl honom i blydaggen. Så här står vi i er skildring av det här händelsen. Den kvällen var jag tillsammans med Sixten Flyborg till sent på natten i hans bostad, ni alltså. Och Kryger dök upp efter att ni hade lämnat lägenheten. Han knackade på dörren, slog blydaggen med kraft i Sixtens huvud när den öppnade och fortsatte sedan mordförsöket inne i lägenheten. Han trodde sedan att Sixten var död när ingen andedräkt syntes på den fickspegel som han höll vid Sixtens mun. Men Sixten var inte död. Ens röstar var utom. Ånga vintar, sy och sticka. Och röster
min hustru och jag har ju aldrig riktigt vandrat den smala vägen. Och lär väl inte fortsätta att göra det heller. Men så mycket kan jag säga, kommissarie Wahlström, att i mötet med Arvin, Flyborg och Kryger, där hettade till. Flyborg fick sätta livet till och vår son Sixten överlevde helgen. I ert första förhör nämnde ni en affärsresa i skärgården under 4 månader. Och ett antal orger som er fru ägnade sig åt. Mm. Hör allt detta samman? Ja, allt hör ihop, kommissarie Wahlström. Detta är en mycket vild person. Hon drar männen till sig och Flyborg flyger i luften. Men vad fan? Han är sann i fredagna. Han är skit från kärlek.